Har du sett min skolväska? Alla mina böcker ligger där. Hallå? Hej, det här är Ingla Svensson, Lailas fysiklärare. Har du Laila där? Ja, vänta. Laila, det är till dig. Någon skolfröken. Hej, det är Laila. Ja, det är Ingla Svensson, din fysiklärare. Jag börjar. Hej. Hej. Stå inte där och tjata. Skynda dig, vi har bråttom. Hur är det? Bra. Vad gör du? Mamma, du har inte sett min väska. Du kan inte snacka. Nej. Jag saknar dig. Lilla. Det är Disa. Lilla, kan du få upp tuben? Lilla. Mm. Så fixar den här lägenheten åt mig. Okej. Okay. Alltså jag känner ingen här. Så jävla tomt och kallt. Tråkigt. Hej då. Jag vill hem igen. Vad tror du? Tror du går? Pappa gick precis till jobbet. Mamma är hemma. Vill du prata med henne? Så hon har sagt att det finns en lösning. Vad är henne luren? Mamma? Nina? Hur mår du? Nina! Hejsa. Hej hjärtat. Tja. Hej. Nina. Gå in och hämta din väska nu. Nina. Jag har packat de kläderna du behöver. Jag har redan. Vi åker nu. Dina kusiner är redan på väg. Det här är enda lösningen. Du kommer att träffa dem hos mormor. En efter en. Du måste bara hitta någon. Jag lovar mamma. Jag ska hitta någon. Vad är det? Tycker inte du det är lite konstigt? Vadå? Att det gick så fort. Du kom nyss och vi åker redan idag. Jo. Men vadå? Det är ju mammas idé. Det är lugnt. Så har vi mormor där nere. Vet du vad jag tänkt på, Lena? Alltså, mammas släkt. Mycket, mycket större. Mäktigare framförallt än pappas. Jag tror inte alls du har något att oroa dem faktiskt. Det är lugnt. Du ska gifta dig, Nina. Du ska gifta dig. Jag ska gifta dig. Men vem ska gifta mig med? Men tänk dig, när vi kommer ner så kommer de kommer bara stå där på en rad allihopa. Och så ska du bara gå fram och liksom
välja. Alla vill ha dig. Nej. Vänta, de måste se om det finns rum till alla. Varför fortsätter vi inte bara hela vägen till mormor istället? Det är inte så långt kvar till Hamburg. Vi har kört i 15 timmar nu. Vi måste vila. Du och Disa tar ett rum, så sover jag med Nina. Jag måste prata med henne om bröllopet. Har du kissat? Ja. Det blir spännande imorgon. Mm. Sov gott, hjärta. Var är mormor? Sov här nu. Sov nu. Jag träffar mormor imorgon. Vart ska du? Vi ska vänta, okej? Okay? Nina är där ute. Vart då? Bakom parkeringen. Men vänta på mig! Nina, do it now! Geh auf die Straße! Geh auf die Straße! Geh doch! Geh auf die Straße, verdammt! Wir müssen dich umbringen! Geh doch! Geh doch!
Knuffa henne! Öppna dig! Pappa! Nej! Pappa! Ut med dem! Nu! Lyssna på mig nu. Lyssna. Du hade inget val. Vi hade inget val. Du har räddat vår familj. Okej. Det är lätt för dig att säga. Jag skulle ha gjort samma sak. Tvivla aldrig på det. Du har rätt. Leila kommer att förstå. En dag. Okej. Okay. Snälla, kom inte med. Nina dödade sig själv. Hon dödade sig själv. Polisen är här nu. Von links lief sie mir einfach vors Auto. Ich habe gebremst, aber ich konnte nichts merken. Sie. Ich habe nur gesehen, wie die über die Straße gelaufen ist. Und für mich sieht das so aus, als ob das Selbstmord war. Das war glatte Absicht. Vila nu.
Var är Nina? Vi har aldrig haft någon syster som heter Nina. Var är hennes kropp? Det landet hon föddes. Hon flögs från Tyskland. Är hon redan begravd? Obducenten i Baraj intygar att hon inte var oskuld. Att hon var en hora. Fick du betala för det? Leila! Jag kände Nina bättre än någon av er. Hon skulle aldrig ha... Ni tror att ni är män. Ni är inga män. En man gör inte så mot sitt barn, mot sin syster, mot sin egen dotter. Sluta! Det är jag som uppfostrar mina döttrar. Och ni vet vad som gäller. Ge henne lite mer tid. Sitt inte här och skynda till skolan nu. Så han är redan ute? Okej. Tack. Du, Håkan Storm. Håkan Storm. Tingsrättens dom. Håkan döms för misshandel vid ett tillfälle. De övriga åtalspunkterna och de andra tillfällena går ej att bevisa. Han får villkorligt, han är fri. Får se. Alltså, jag blir fan inte klok på det här. Alltså, jag pratar med Håkan, enligt honom då så har ju hon fått honom dömd på, ja, du vet. Ingenting. Håkan erkänner, citat. Det kanske blev lite knuffande ibland. Vi lever i ett passionerat förhållande. Kanske lite osvenskt. Men hon är ju ingen ängel själv precis. Slänger Kalianka pocket. Ska jag tala om hur det känns? När den man älskar fullständigt tappar kontrollen. Och bara slår och slår så att blodet bara skvätter. Nej, det står inte i den där domen. Men istället för att stå här och prata så jävla mycket skit bakom min rygg. Så kanske ni kan göra en intervju med mig. Ni är väl journalister för fan. Det är väl det, vi ska väl skildra verkligheten. Och så kan vi ta hit Håkan så kan han ge sin version också. Ja, men då får du väl för fan lugna ner dig. Du, jag tänker inte lugna mig. Nej. Gör en intervju med mig då. Gud vad aggressiv du är. Är det någon? Är det någon som vågar göra en intervju med mig? Nej. Nej. Sanslöst. Vilka jävla kräk. Jag frågar dig en sak. Varför gör ni inte det här i tv? På er egen kanal? Du begår väl rena tjänstefelet när du inte låter dina egna kollegor få det här knäcket. Du, det var ingen som ville där. Och för mig är det viktigaste att det görs. Det spelar ingen roll var. Och jag ringer inte dig bara för att vi känner varandra. Utan för att ditt program är det jag har absolut störst respekt för. Och jag har gärna dig här som gäst.
Vi älskade din dokumentär. Förresten, grattis till priset. Tack. Ja, jag varnade dig faktiskt. Som nykomling så hamnar du väldigt långt ner på listan. Vi har 3 platser i parlamentet nu. Det är läget. För att du ska komma med så måste vi få 5 gånger så mycket röster som vi brukar få. Och det har aldrig hänt. Har du hört något från Håkan? Ja, han letar lägenhet, tackar. Jag bestämt mig för att jag tänker gå ut med det här offentligt. Och jag tänker göra det så att det verkligen hörs. I direktsändning, rikstäckande. Men tycker du att det är en bra idé? Ja, det är den bästa idé jag har haft i hela mitt liv. Ja, men om du går ut med det här rikstäckande till hela jävla svenska folket, så kommer du inte få ett annat tv-jobb till. Va? Och chansen att du ska komma med i EU-parlamentet, de är ju lika med noll. Ja, men var inte så pessimistisk nu. Vi får väl hjälpa till alla 3. Det är klart du ska göra om du tycker att du måste det. Jag vill bara att du ska tänka på konsekvenserna med det. Oj! Nu blev det revolution i dockhemmet. Hej! Hej! Det är lite tidigt. Har du tid att gå igenom lite vad vi ska prata om? Förlåt, jag skulle ha ringt dig. Det har gått åt helvete. Vi måste stoppa programmet. Vad säger du? Ja, jag skulle gärna göra det här, men... Ja, det här är vår chefsjurist, Anna-Lena Mörk. Mm. Hej. Du kanske kan förklara. Facket har hört av sig. Ja, du känner ju Tony här. Han sitter ju i Journalistförbundets styrelse och... Ja... Och han påpekar och vi inser att det finns en risk för förtalsprocess. Om du pratar om din man i radio och att han har misshandlat dig, så har din man rätt att stämma kanalen. För att jag säger sanningen. Han är ju till och med dömd för det. Det spelar ingen roll. Sprider man uppgifter som bidrar till att skapa en ringaktning för en person, så kan det i lagens namn vara förtal. Även om uppgifterna är helt sanna. Tar ni större hänsyn till en kvinnomisshandlare än kriminell? Än till allmänhetens rätt att höra vad jag har att säga? Ja, det kallar jag verkligen yttrandefrihet. Ja, jag är ledsen. Ja, det är jag också. Hur många har du fått med dig i den här kampanjen egentligen? Vad sa du? Jag bara frågar hur många du har fått med dig i den här kampanjen. Vadå kampanj? Vem fan är det som bedriver en kampanj här egentligen? Stella, jag är inte ute efter att hänga ut Håkan. Nej, vad är du ute efter då? Du, om inte han hade varit en av oss, så hade du fan varit den första att hänga ut honom. Hej, hör du Aspen? Det hör jag. Varsågod. Tack. Stänger du dörren? Ja, just. Bra. Ursäkta. Jag har en dröm. Jag vill kunna resa vart jag vill. Jag får inte ens komma en kvart för sent från skolan. Förstår du det? Nej. Nej. Kan jag inte. Tror du jag är muslim? Nej. Nej. För att du sa det här. Alla tror det. Alla tror att min familj är muslimer. Svenskar tror det. Vi är knappt kristna. Det finns så mycket fördomar.
Det har ingenting med religion att göra. Eller ursprung. Mm. Kan ni göra något då? Mm. Det kan vi. Fast det skedde i Tyskland. Mm. För din familj är permanent uppehållstillstånd här i Sverige. Och att brottet också planerades här. Det gör att vi kan ta tag i anklagelsen om mord, även om det skedde i ett annat land. Så min pappa överhuvudtaget får reda på att jag har varit här, det är om någon av dem ens får veta att jag har pratat med en polis, det går inte. Det kommer inte de få, därför att jag tar hand om det här nu. Och jag lovar dig att jag kommer att undersöka allt, väldigt grundligt, allt som du berättar för mig. Och så mina bröder, Tamir och Leo. Mm. Med helt hjärntvättade. De tänker inte själva längre. Jag bara precis som pappa säger. Om man inte visar respekt så... Jag hade en kusin. Här. Heide. Hon var äldst av oss alla, kusinerna. Så när hon dog sen så blev Nina äldst. Jag tyckte om henne. Hon bodde i Tyskland. Hur dog hon? Drunkna. Hur länge sedan då? 2 år sedan. Blev det någon polisutredning? Nej. Eller jag vet inte. Vi pratade inte mer om det. Det var nästan som att det var en signal till oss alla tjejer att nu ska vi akta oss. Vet du var någonstans i Tyskland som hon drunknade? Nej, men det var här. Hon dog här. I Sverige. Hon ligger begravd här någonstans. Men om jag ger dig namn på icke-EU-medborgare, kan du då säga mig om och när med personerna åkte in och ut i landet? Det finns ett hotell där nere. Där är du skyddad. Hej, det är jag. Åh, vad skönt att höra från dig. Jag vill bara säga att jag är okej. Är du ensam, mamma? Kan du prata? Ja. Pappa är ute med dina bröder. Mamma, blir inte orolig nu. Jag har gått till polisen. Jag gjorde det för Nina. Jag är skyldig henne det. Du är så modig, Leila. Jag vill bara säga det. Leila! Du måste... Leila! Kommer du? Ja. Hej, hej. Hej. Ja, det kan jag. Ja, det som är nästan. Du ser mycket piggare ut. Yeah, I have it. We may now have to change that police report. Yeah, Mike. We have to change that police report. Okay, just a moment. We found broken twigs and several sets of footprints made before the frost on both sides of the freeway. The information you got from the girl seems to be correct. Very, very good. Thanks. Bye. Det här är mycket, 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 mycket bra. Det här plus det att alla de som du såg knuffa Nina där i Tyskland var i Sverige när Heidi drunknade. Förstår du varför? Vadå? Om Nina hade dött på motorväg i Sverige, då hade varningsklockorna börjat ringa ordentligt. Socialen hade blivit misstänksamma. För att de vet ju att ni har problem med er familj. Men nu dog hon i Tyskland. Eftersom Nina inte heller var svensk medborgare så får svenska myndigheter aldrig veta vad som har hänt, mer än att hon är död. Jag hade fortfarande inte vetat någonting om inte du hade kommit hit.
Nej, det där behöver du inte göra. Du, jag måste åka iväg ett tag på tjänsteärende. Men jag ringer dig sen på hotellet. Då kan vi prata mer då. Det är bara vi här. Mamma. Leila. Leila. Ni skulle Leila. Inte kommit hit. Men vi har ju Leila, saknat Leila, dig. Kolla. Det finns ett café där. Och det finns varm choklad. Leila. Hon vill gå Leila, in och kolla. Dricka varm choklad. Kom. Ja. Kom nu. Lisa. Ja, jag kommer snart. Jag har pratat om det hela tiden. Men nu är det tydligen det där spelet är viktigare. Jag har verkligen saknat henne så mycket. Jag saknar också Nina. Varför var hon tvungen att dö? Jag har aldrig förstått. Va? Drick lite mer choklad. Åklagaren som godkänner husrannsakan. Preliminär svar direkt här. Men det tar minst en vecka för mig att kunna säga något bestämt om det. Hallå? Hej, det är jag. Va? Vem? Ove. Väckte er? Men jag hade som mardröm. Det var väl bra att jag väckte det då? Jag vet inte om verkligheten är så mycket bättre. Nej. Du, vill du vara med i tv? Nu direkt på morgonen. Vadå? Roffe och Margit kan inte komma loss. Det är snöstorm på Kiruna flygplats. Det ska vara en från varje större parti i soffan. Din kanals soffa. Vet du om att det är jag som kommer? Nej. Det ska bli skitkul. Är du vaken? Vet du? När
pappa var liten så såg han när farfar slog farmor. Så han vet inte att man inte får göra så. Jag vill sova nu. Tjena, välkommen. Hej. Hej. Men jag håller, men du jobbar ju här, du. Ja. Men nu är du här som... Som kandidat till EU-parlamentet. Ja. Vad fan gör hon här? Jag har ingen aning. 5, 4. Då har vi fått besök här i nyhetssoffan av 5 stycken kandidater till EU-parlamentet. De är inte så kända än för svenska folket, men det är därför de är här, för att vi ska få veta lite mer om vad de står för. Välkommen. Ja, den frågan jag skulle ha svar på, säkert många med mig, är varför ska man rösta på en viss person? Ja, nu är ju inte det här ett personval, utan man röstar på ett parti som sen i sin tur utkandidat. Man kan ju faktiskt stryka ett namn på listan här som man inte gillar, så något av ett personval blir det väl ändå? Självklart. Så varför är det så att just du vill in i EU-parlamentet? Mitt parti har alltid stått för en solidarisk politik. Och partiets ståndpunkt är och har alltid varit att vi, de rikare länderna inom EU, måste ta ett moraliskt och ekonomiskt ansvar. Jaha. Ja, hur menar du då? Ja, nu när det går till rättegång så finns risken att hoten ökar, speciellt med ett så viktigt vittne som du. En polisbil kommer att hämta dig. Mm. Okej. Okay. Och kommer mina dörrvakter vara där också? Ja. Eller? Men deras vittnesmål handlar ju mest om bråket innan. Ingen av dem såg ju vem det var som sköt. Okej. Okay. Tack så då. Vad är det? Inget. Fantastiskt den här med banan. Och du, Karina, varför vill du in i EU-parlamentet? Ja, jag kandiderar med en huvudfråga. Våldet mot kvinnor. Och det är inte något som något parti har initierat. Utan min drivkraft kommer från annat håll. Från vilket håll då? Från mig själv. Det är så många kvinnor i Sverige idag som har blivit utsatta för våld eller sexuella övergrepp som inte vågar prata. Från dig själv? Jag har själv blivit misshandlad i 10 års tid av min man. Nu kan du inte prata och hänga ut någon som inte kan vara här och försvara sig. Nej. Det vet jag. Jag har också fått höra att jag får inte prata om det här, för att då gör jag mig skyldig till förtal. Precis. Jag gör mig skyldig till förtal om jag sitter här och berättar om mina egna erfarenheter, trots att han är dömd för det. Då är det ett allvarligt fel i samhället. Det måste jag säga, det är ett allvarligt fel. Kanske ska vi försöka följa det. Jag tycker att de som tycker att jag bör vara tyst bär ett jävla stort ansvar. Är det någonting jag skulle vilja uppmana alla som har blivit utsatta för övergrepp, det är att våga träda fram och våga säga vad man har varit med om. Vi blir hela tiden klandrade av samhället att vi borde ha vetat bättre. Men tror du att vi borde veta. Är rätt forum att driva den här frågan? Absolut tror jag att EU-parlamentet. Är det någonstans man ska driva den här frågan så är det EU-parlamentet. Mm. Men jag vill också säga att vi kvinnor klandrar oss själva så mycket. Vi som är dessa offer. För att vi tycker att vi har gjort fel, vi har redan tappat allt vårt självförtroende eftersom vi har blivit så illa åtsatta på olika sätt. Min man kunde slå, jag vill bara säga, min man kunde slå mig i magen fast jag var gravid, för att jag inte hade serverat den maten han ville ha. Allt det här såg jag som mitt eget fel, mitt eget ansvar. Men jag vill också säga, om vi då... visst, ni kan fråga, hur kan man vara förälskad i en sån man? Hur sjuk är den här kvinnan som är så förälskad i den mannen? Det kanske är en största passion i ens liv. En stora trygghet som man har levt med i 10 år, som man har barn med. Då är det inte så himla lätt. Man hoppas hela tiden att det ska bli bättre. Att han kommer att ändra sig. Det är det vi hela tiden går på. Jag tar parti för kvinnorna och jag vill bara säga att det viktigaste är att vi får offren att börja prata. Det är det allra viktigaste. Tack så mycket. Det är mycket viktiga saker.
tid men... för skraplotter. Ja, då ska jag gå iväg. Ja, det är det. Det är tvära kast i det här programmet. Ytterligheterna. Mm. Va? Carina, jag vill att du lämnar in ditt passerkort och tömmer ditt skrivbord. Nu! Ursäkta. Expressen, Aftonbladet och DN här. De vill intervjua Carina. Ja, men de kan ju intervjua mig medan jag rensar mitt skrivbord. I helvete! Vad ska du göra då? Kasta ut mig? Kasta ut dem? Med bara 2 dagar kvar till EU-parlamentsvalet så har de olika partiernas kandidater nu definitivt börjat profilera sig. En av kandidaterna... Fick alltså sparken några minuter efter att du i direktsändning berättat att du misshandlats? Mm, det stämmer. Och hur motiverar man det på kanalen? Du kan väl fråga min chef som står där. Våldet mot kvinnor. Gunnar, ska du inte svara? Du är förbannad? Ja, lite lätt kan man väl säga. Vad fick du se då? Nej, ingenting. Det small till i mitt smalben och jag gick omkull. Så jag har ingen aning om vad som sköt. Jag skymtade någon som sprang. Kände att jag blev träffad i benet. Men... Jag såg inte vem det var som sköt. Jag kan omöjligt peka ut någon. Så enkelt är det. Nej, då har jag ingenting med den här ordföranden. Försvarsadvokaten? Nej, inga ytterligare frågor här, ordförande. Ja, då är du färdig. Då tar vi in åklagarens nästa vittne. Vänta. Herr ordförande, det verkar som att vårt nästa vittne är försenad. Hur mycket försenad då? Ja, det vet vi inte. Eller faktum är att vi inte ens vet var han befinner sig. Han skulle vara i sin lägenhet, men... Ja, då får vi nog skjuta upp rättegången tills vidare. Ja, nej, jag har ett vittne till. Jag vet inte vad jag gör här med. Nej. Okej, Peter. Om vi tar oss till efter situationen i gränden. Om du berättar om den med dina egna ord. Ja, jag gick tillbaka till framsidan. Jobbade på som vanligt i entrén. Plötsligt hör jag en smäll och känner en smärta i benet och att benet viker sig. Jag ser en man som håller en pistol. En av mina kollegor faller. Sen så springer folk omkring i panik. Det kommer flera skott och jag träffas och hamnar på marken. Sen springer mannen iväg. Och det blir tyst. Men du såg aldrig ansiktet på honom? Jo, rakt framifrån. Rakt in i huvan. Han hade en munkjacka med en huvud uppdragen. Finns den personen möjligtvis här i salen idag? Ja. Skulle du kunna tänka dig att peka ut honom? Ja, det är han. Herr ordförande, jag yrkar på att vittnesmålet ogillas. Varför då? Därför att jag kan bevisa att vittnet har mutats till att ljuga. Och jag förväntar mig att åklagaren inleder en förundersökning om misstänkt menighetsförfarande och anhåller vittnet. Jag kan upplysa er om att vittnet för en tid sedan lämnat in de pengar som ni förmodligen pratar om till polisen. Då vittnet hotats till att ta emot dem. Detaljerna kan ni läsa om i förundersökningen 0237. Dessa pengar kommer att tillfalla brottsofferfonden. Har försvaret något att tillägga?
Jag måste få ut ett meddelande. Till min bror. Vad håller du på med? Åh, oh man, du undrar inte cigaretterna. Alltså. Vad är det? Mamma, det räcker nu. Det är över. Det är över nu. Är du okej, syran? Som vi berättade tidigare så är nu alltså alla röster räknade från gårdagens val till EU-parlamentet. Men hur gick det i valet då? Ja, jag kommer på 15:e plats eller något sånt. Är inte det bra? Nej, inget vidare. Man behöver många fler röster. Jaha. Men jag är glad att du röstar på tv. Men nu vet jag att jag inte behöver slå min fru när jag blir stor. Vad är det? Hallå? Nej, det är jag. Sätt på tvn. Men... Nej, men sätt på tvn nu då. Vad säger du? Nej, jag säger inte vad det är. Och många väljare har valt att utnyttja möjligheten att sätta kryss på sin favoritkandidat på valsedeln. En av de kandidater till Hallå? EU-parlamentet som fått ovanligt många kryss, det är journalisten Karin Andersson som nyligen vunnit stora journalistpriset i tv-klassen. Svenska folket har alltså kryssat in henne i parlamentet rakt förbi de kandidater som hennes parti satt som nummer 1, 2 och 3 på valsedeln. Vi ser alltså den direkta effekten av hur svenska folket utnyttjar. Är det sant? Det är visst sant. Vi rapporterar vidare om parlamentsvalet senare. Nej. Hej, nu har vi adressen till hans safehouse. Vad är det för ställe då? Ja, vi kan inte ta honom där, men vi kan ju kolla stället. Förr eller senare måste han ju kliva ut. Jag har ingen grav att gå till. Men det var här jag bestämde mig. Minns du vad du sa första gången vi träffades? Att du hade en dröm? Att kunna resa vart jag vill. Ja. Gör det. Har ett ordentligt skadestånd och väntar. Använd det. Vad kommer hända med dem?
Livstidsfängelse. Till Sverige kommer de aldrig mer. Och mina bröder. Ungdomsvård. Det var väldigt starkt det de gjorde. Mina hjältar. Förstår du varför din mamma och din mormor gjorde det här? Har man fött en horunge så är man själv en hora. Men om horungen inte finns, som hon aldrig har funnits, så... Kanske dags att börja leva nu. Så fokusera nu. Du får så bra nu, Peter. Nej, jag heter inte Peter längre. Du, jag... Hälsa dina syskon. Det ska jag göra. Man ska vara rädd om dem man älskar. Peter! Skojar du eller? Han är på väg in genom säkerhetskontrollen. Ja, men vad fan, följ efter då? Hur fan då? Ja, men fokusera nu för fan. Köp en biljett vart fan som helst med avgång snart. Följ efter. Jag kan väl inte ta honom innanför säkerhetskontrollen? Jag måste ju visa lägg för att köpa biljett, eller hur? Okej, du tar reda på vilket flyg han åker med och så fixar vi någon i andra änden som tar hand om det. Jävla idiot. Fan.
Så på den här sidan säkerhetskontrollen har man inte ens en säkerhetsnål med sig. Vad var det du hade? En pistol? En kniv? Var är den nu då? En papperskorg eller? En sån här får man ta med sig däremot. Medicinsk utrustning. Nej. Nu avslutar vi det här på det sättet som jag föreslog från början bakom klubben. Soul. I dig deep, dig deeper. Only worms and roots can stop you from.
gå.